Jag snor åt mig den där. Vi har tagit oss till en av våra samarbetspartners som har gjort det här möjligt genom att sponsrat med ett vrålåk, vrum vrum, så vi kan ta oss runt i Borås och faktiskt se mer av staden. Så tänkte vi bege oss in här på Borås bil. Jag med mig idag har jag faktiskt hittat en äkta boråsare. Jag har Kiki här, hon ska köpa bil, så jag tänkte att vi kanske ska hjälpas åt lite, du och Kiki. Det är bra, jättebra idé. Jag hänger på för jag är lite sugen på en av bilarna där inne. Jag har sett på nätet, så att jag följer med. Ja, men super, Kiki. Du, följer du Borås Pride kanske? Ja, självklart. Härligt. Vad betyder Pride för dig? Det ultimata glädjen. Så härligt. För mig med, för mig med. Det är också jobb faktiskt. Ja. Jobb. Men jag har ju världens bästa jobb. Ja, det kan jag tänka mig. Gå i sådana där klackar hela dagarna. Det förstår jag. Alltså, det är härligt. Hej, hej. Jag kommer från Borås Pride här och vi tänkte, jag tog med Kiki idag. För vi ska kolla på bil. Vem har vi med oss? Robert Ljunggagen. Robert här från Borås Bil. Så jag tänkte vi ber oss in här och ser lite på bilar. Wow. För att du har ju inte samma behov som jag kanske har ifall jag ska köpa bil. För jag tror att jag skulle behöva en taklucka kanske. Kanske en cab för att jag skulle få plats. Ja. Är något speciellt som du skulle vilja ha, tänker du? Ja, men alltså jag har inte riktigt bestämt mig. Men jag tycker att jag är lång, 1,76. Men jag har inte, det behovet har inte jag. Men jag tänker så här, fyra hjul. Fyra hjul är jättebra. Ja. Jag känner också att en ratt är förra. Det är fördel. Mm. Och mycket mer så en bil kan ju inte jag. Jag har körkort. Fast jag tycker färg är viktigt. Färg är jätteviktigt. Kan man få vilken färg som helst, tror jag? Verkligen få precis vilken färg du vill. Ja. Jag tar två. Perfekt, jag har hittat min bil. Så snart ser ni mig i Borås här runt den.